Ja, nu sitter vi här i nya Volvo XC60. Den väldigt efterlängtade lillebrorsan till XC90. Gamla XC60 fick ju faktiskt hänga med hela 9 år och det är väldigt gammalt i bilvärlden. Det här är den första bilen ut i nya 60-serien. Snart får vi även se nya S60 och V60, men de dröjer ett tag än. XC60, liksom XC90, bygger på Volvos SPA-plattform. Och det känns faktiskt ganska tydligt. Släktskapet med XC90 lyser igenom på alla punkter i XC60, skulle jag säga. Den är ju lite mindre på alla format. Det är väl det som skiljer. Och här invändigt så är det ju förstås lite mindre, men i stort sett samma utseende överallt. Den stora skillnaden är väl hur den här sensorskärmen är integrerad i instrumentpanelen. Och jag tycker att det ser snyggare ut här än i 90-bilen faktiskt. Jag tycker att de har desto snyggare. Vi är i utkanten av Barcelona och kör nya Volvon här. Och på de här släta spanska vägarna så går den väldigt, väldigt tyst framförallt. Jag misstänker att den här provkörningsbilen är utrustad med akustikglasen som gör den lite tystare. Bilen jag kör nu är en D5 AVD och det är ingen billig bil, ska vi säga. Grundpriset är 465 000 kronor och den går att få väldigt mycket dyrare än så förstås. Den här bilen är inscription-utrustad och den har luftfjädring på alla 4 hjul. Luftfjädringen förhöjer förstås komforten och här på de här väldigt släta spanska vägarna så går XC60 bekvämt, skulle jag säga. Men jag är ändå lite orolig för hur det kan vara på norrländska tjälskadade vägar. För då och då så slår det ändå lite för hårt, framförallt i bakvagnen. Att ni som är oroliga för att ni har en dålig grusväg sista biten hem, ni ska nog provköra XC60 själva innan ni lägger en beställning. Precis som XC90 så är ju 60-modellen fulladdad med avancerade tekniska säkerhetssystem. Döda vinkelvarnare och allt sånt. 360 graders vy på backkameran finns. Pilot Assist finns. Och nyheten, som jag inte kommer ihåg vad den heter just nu. Men det är ett system som kan styra undan förhinder. Datorn i bilen bedömer själv om det är bäst att bromsa eller styra undan för ett hinder. Det är verkligen inget jag tänker prova nu, men Volvo säger att det funkar bra och vi får återkomma till det helt enkelt. När vi öppnar huven på nya XC60 så hittar jag direkt 2 saker som är bra. En förbättrad öppningsmojäng, betydligt lättare att hitta än på tidigare 90-bilar. Och jättevinkel på huven. Den öppnar ju så långt så att inte ens jag når den. Det kommer mekanikerna gilla, tror jag. Det blir lätt att jobba här och fotografen gillar också. Det blir inte så mycket skuggor. Här har vi D5-motorn. Den raka fyran med powerpulse-teknik. Drygt 230 hästar. Under den i rangordningen på dieselsidan så finns D4 med 190 hästar. Den lär ju bli storsäljaren i Sverige. Båda är med fyrstift förresten. På bensinsidan så finns T5 och T6. Och den sista jokern i leken är T8 Twin Engine, laddhybriden. Men då börjar det kosta fläsk, kan jag säga. Då är det 658 000 i ingångspris. Är en Volvo XC60 värdig? Det får vi återkomma till. I baksätet sitter man bra. Nu är förarstolen inställd efter mig som är ganska lång. Och jag kan sitta bra bakom mig själv här. Benutrymmet räcker precis till. Det finns ju bilar som har bättre benutrymme. Men jättebra fotutrymme är det här under stolen. Här får man plats med stora vinterkängor. Och det gillar jag. Skön sittdyna, mjuk, bekväm. Men det sitter ju fast här. Det händer ingenting. Det går inte att dra framåt och bakåt. Det går i väldigt många konkurrenter, skulle jag säga. Till och med lilla Volkswagen Tiguan. Om man fäller här. Så, ja, nu fick jag nackstöd också. Då är det en stor del här och en liten där. Inte 3 delar.
vilket jag tycker är bättre. För då kan man få med sig jättemånga skidor om man ska åka till fjällen och ändå sitta två passagerare bekvämt i baksätet. Här finns det en skidlucka, men den är inte jättestor. Jag är ingen skidåkare, men jag vet inte hur många skidor man får plats med här. En, två eller tre. Hur många behöver man? Vi fortsätter med plus och minus. Jag ska ta med bältet där så jag kan visa. Minus skulle jag säga att den här fickan är, den går ju att töja ganska bra om man kan få i prylar. Men här vill man ju inte stoppa i sin nya fina iPad, för den här baksidan är ganska hård. Så kan ju slita på skärmen. Men då finns ett fack här under där man kan stoppa in grejer och glömma dem, skulle jag säga. Den här bilen är som synes utrustad med, extrautrustad ska vi säga, med fyrzons klimatanläggning. Och då kan man, båda baksätespassagerarna kan ändra temperaturen. Och de kan också, kolla här, ladda med 230 volt. Det är jättebra. Men var är USB-uttaget? De flesta telefoner nu för tiden laddas ju med USB och inte 12 volt. Nya XC60 har sån här fotviftargrej, men jag har nog aldrig fått någon sån att funka, så jag orkar inte ens försöka. Men bagageutrymmet, 505 liter rymmer i det här läget och lite drygt 1400 om man fäller fram sätena. Det är ju klenaste laget skulle jag säga om man vill mäta sig med de bästa konkurrenterna. Till exempel Skoda Kodiaq som rymmer betydligt mer. Här i bagageutrymmet så är det ju snyggt och ljust i den här bilen, men det är ganska funktionsfattigt ska jag säga. Det jag sitter på här är en vändbar golvmatta som är luddig och smutskänslig där och hal och smutsavstötande där. That's about it. Fler funktioner finns inte. Lite lastöglar så där, men inga lastskenor. Den här bilen är utrustad med luftfjädring, så kan man höja den och sänka den för att underlätta last. Och man kan fälla sådär med lite fördröjning. Men det funkar det också.